Nej, du ska inte ut. Du ska absolut inte ut. Fuck you. Hallå, hallå. Lyckades här. Och välkomna till ett ytterligare avsnitt av Let's Play Minecraft. Och ja, vad ska vi göra i detta avsnitt? Jag har en liten tanke. Kan få sova. Det är så jävla dåligt väder. Kan vi göra en regndans här eller? Det ser inte ut att funka. Kuken i luken. Vi kan se om den här har något intressant enchant sen sist. Efficiency 4. Ja, men det var samma som den hade sist. Men jag har ju inga levelar, så vad fan snackar jag om? hur ska jag få extra levelar då? Ja, det där kommer man inte så långt på. Men då har vi kokade fiskar i alla fall. Vi kanske borde fiska medan det regnar faktiskt. Ja, vi hann få en fisk, sen blir det natt. Nice. Då går vi och lägger oss. Och vi har massa mat också som vi kan grilla förstås. Den ska in där. Och lädret kan vi göra böcker av så småningom, men inte just nu. Vi lägger det här bland resten av lädret. Och så sticker vi. Så i detta avsnitt tänkte jag att vi kunde göra något som jag såg Duno göra på 90G-köradagen. Vilket var att fixa mendingböcker på ett väldigt coolt sätt. Ja. Återigen, jag så är ju så jävla gammalmodig i Minecraft. Så jag tänker inte på att alla de här sätten finns. Men det är ett jävligt coolt sätt. Så om ni inte sett hans video så kolla här. Ska ni se något coolt. Ska bara hitta en by först. Och det finns en risk att jag kommer behöva såna här. Så vi kan passa på att ta dem när vi går förbi. Det där är en liten djungel. Right? Jag ser fel. Det kanske inte alls är en liten djungel. Jo. Här har vi djungel. Coolt. Kan ju plocka på oss ett djungelträd också. Men helst hade jag velat se att vi hittade bambu. En sån här djungelkant. Men det är ingen, den leder inte in till någon djungel. Så det är lite tråkigt. Kakobönor kan vi gärna ta. Varför inte? Jag har fan gått 2000 block nu utan att hitta en enda village, va? Och en djungel hittade jag, men där fanns ju inga bambu, så det var ju skitsamma det med, vet du. Herregud, vet du. Oh my god, vad snyggt det var att hoppa och så kom pilen. Oj, oj, oj. Jag har fan gått. Så jävla länge. Kom igen, kom igen. En enda liten jävla village, va? Där har vi dig! Där har vi dig! Jag letade efter dig i nästan en timme nu! Fan, vad kul att se dig! Aj, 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 aj. Nu jävlar, nu jävlar. Hå! Ska vi se om det finns något kul att ha i den här villagerna. För min tanke är nu. Om man hittar någon gubbe. Det är alltså samma bilder som jag var i förra avsnittet. Jag har gått så jävla långt runt i en cirkel. Men vi är i alla fall här. Och det är huvudsaken. Har vi någon grabbe? Hej, du är en armorer. Okej, okay, så hur gör jag en bokställ? Några slabs. Okej, okay. Så när jag sätter den där så blir du en bokare.
Du kan bli bokare igen. Kolla. Bli bibliotekarie, din kuk. Stå inte på mitt crafting table. Bli bibliotekarie. Du har en bibliotekariebord här. Där då. Jajamän. Flame. Kolla. Nu kan vi bara kämpa oss fram till att han blir... Att han får något bra. Impaling. Nej tack. Feather falling. Nej tack. Curse of binding. Protection 2. Quick charge. Aqua affinity. Infinity. Nej. Riptide. Feather falling. Feather falling fast större men väldigt dyr. Smite. Projectile protection. Frostwalker. Silk touch. Thorns. Protection 4. Efficiency 4. Lure 2. Respiration, piercing 3, Bane of Arthropods, Impaling 1, Quick Charge, Curse of Vanishing, nej tack, Lure 3, Efficiency 5, Punch 2, Thorns 3, Smite 1, Blast Protection 3, Sweeping Edge 3, Knockback 1, Smite 2. Den här grabben är fortfarande sur på mig för jag stod honom en gång. Vi kanske ska gå och hitta en annan villager faktiskt. Är det en grej? Du. Du har inte... Nej. Kom igen. Stanna. Och så tar den slut då. Varför har du fortfarande kläder på dig? Nice. Det var de som var i vägen förut säkert. Nej! Alltså jag orkar inte. Okej, in där då, din kuksugare. Jag bryr mig faktiskt inte. Ja, alltså bort med dig. Så. Nu ska vi ha lite trevligt här, förstår du. Bok. Bok. Protection 2. Feather Falling 2, Curse of Vanishing, Frostwalker 1, Piercing 2, Fortune 3, har vi redan, Protection 2, Power 5, Flame, Thorns 2, Knockback 2, Punch 2, Projector Protection 2, Projector Protection 4, Bane of Arthropods 4, Piercing 3, Infinity, Channeling, Flame, Bane of Arthropods 3, Smite 4, Lure 1, Deathstrider 1, Piercing 2, Piercing 2. Mending! För 10 emeralder! Det tar vi! Honom ska vi ha! Yahoo! Okej, okay, nice! Då ska vi bara hitta 10 emeralder. Och det gör vi... genom att... inte den här grabben dör av en zombie i alla fall. Jag tror att pinnar är vårt bästa... vårt bästa target. Då ska vi ha en Fletcher. Och hur fan gör man ett Fletcher table? Flinta och trä. Det ska vi nog kunna hitta. Ja, där har vi två. Chilla. Du ska chilla. Fattar du då? En kuk kom tillbaka. Nej! Stanna! Du ska stanna! Nej! Ja, nej! Kom! Till fucking baka innan det blir natt för då kommer du springa iväg som kuken. In, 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 in. In! In! Alltså... Ja, men spring då din jävla kuksugare in i ditt jävla hus. Och du, vet du vad? Jag ska lura dig nu. För nu är detta mitt hus. Boom. Vad ska du göra åt det? Min säng. Vad ska du göra åt det? Varför är du fortfarande påklädd? Behöver du inget table eller? För att vara en cleric. Vad händer om jag sätter ut ett Fletcher table här då? Inget. Okej. Okay. Hej, vill någon av er bli av med ert jobb? Nej,
In. Du ska vara där. Stanna! Alltså... Det är en pärs att jobba med villagers alltså. Nu gör vi så här. Du ska ner där. Vart ska du nu? Dit. Okej, vi gör så här då. Vi gör så här. Vart den står. Så. Okej. Så tar vi bort den här. Fuck you. Ah, man tar bort den som de faktiskt är kopplade till. De är faktiskt kopplade till ett block och så tar man bort det. Så anledningen till cleriken. Den, jag skulle ha gått till kyrkan och tagit bort hans block. Så kan det vara. Du, nu är det så här va? Du är där. Jag ser dig där. Och så ska jag sätta ut ett sånt här. Så är det 32 och det är det enda man kan få här. Okej. Okay. Nice. Jag går och hittar lite mer träd. I'm a lumberjack and I'm okay. I sleep all night and I work all day. He's a lumberjack and he's okay. He sleeps all night and he works all day. I cut down trees, I eat my lunch. I go to the laboratory. On Wednesday I go shopping and have buttered scones for tea. He cuts down trees, he eats his lunch. He goes to the laboratory. On Wednesday he goes shopping and has buttered scones for tea. He's a lumberjack and he's okay. He sleeps all night and he works all day. I cut down trees, I skip and jump. I like to press wildflowers. I put on women's clothing and hang around in bars. Okej, dags att återvända. Till byn. Så det blev 3,5 stacks logs. Det är ganska mycket... Ganska mycket trä i många bemärkelser. Va? Okej, okay, så för en emerald får jag en båge. Nej, vänta, nu kan vi bara göra så här. Vi tar bort den här. Du blir... Du slutar vara... Vad fan är du nu? Jag tror du skulle sluta vara Fletcher när jag tog bort den. Men uppenbarligen inte. Okej, så jag köper en massa bågar av dig då. Så nu vill du sälja pinnar igen. Och jag vill ju bli av med dina jävla bågar. De vill jag absolut inte ha. Okej, okay, men jag har 28 nu, så jag tror jag är nöjd så. Tack så mycket, kära Fletcher. Om vi nu sticker till detta huset. Och vi har en bok. Vi kan nog skaffa oss fler. Ta de här, och den här. Så slänger jag in dem här. Och gör dem till böcker. Så nu har vi 3 böcker i alla fall. Hej! Va? Hur har du bytt? Nej, du ska inte ut! Du ska absolut inte ut! Fuck you! Ja, tack och lov att det inte tog alldeles för lång tid. Men vi fick ett sämre pris. Nu kan vi bara göra 2. Eller kan vi ens det? Ja, exakt 2 kan vi göra. Okej, okay, men det är 2 mendingböcker i alla fall. Det är inte så dumt. Men för att ha lagt 1,5 timme på bara att... Ja, det har varit en pärs. Men det är i alla fall...
lättare än att hitta mendingböcker i typ tempel och sånt. Så jag är nöjd. Om du är nöjd så tycker jag att du gillar videon. Om du inte är nöjd så tycker jag att du ogillar videon och kommenterar. Säger vad du tyckte var dumt. Och om du gillar videon väldigt mycket så tycker jag att du prenumererar för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Av vad du tänker göra. Hej då!